Du lyssnar till Radio Adventkyrkans hälsoprogram. Välkomna ska ni vara och lyssna till Radio Adventkyrkans hälsoprogram. Idag ska ni få träffa professor Henning Karström. Han ska tala om skyddsnäring och energinäring. Det är någonting som vi människor behöver och det är väldigt viktigt. Det ska han tala om i det här hälsoprogrammet som kommer ifrån Radio Adventkyrkan. Ja, för att förstå och komma in i de här frågorna så skulle jag rekommendera dig som lyssnar på det här programmet att lyssna regelbundet till Radio Adventkyrkans hälsoprogram. Och så i varje vecka i de här hälsoprogrammen så ska du få ett vegetariskt matrecept. Så det är bra om du har papper och penna till hands. Hjärtligt välkomna att lyssna en halvtimme. Ja, då ska vi ta och lämna över ordet till professor Henning Karström. Människan behöver ju energinäring och skyddsnäring. Med energinäring menar man framförallt den att kolhydrater, fetter och äggviteämnen. Och med skyddsnäring menar vi vitaminer och mineralämnen och så vidare. Människan behöver omkring 17 vitaminer och en 20-tal mineralämnen. Och dessutom måste människan ju använda en viss mängd kolhydrater, äggviteämnen och fettämnen. Men alla dessa näringsämnen måste stå i en rätt balans till varandra. Använder man för mycket till exempel, ska vi säga bara socker, så blir man sjuk. Eller använder man för mycket fett så blir man ännu sjukare. Utan det måste vara i en viss balans i förhållande till de här till vitaminer och mineralämnena. På enligt samma princip så behöver alla gröna växter uppsuga genom sina rötter näringsämnen från jorden. Och så tar de från luften, alltså luftens syre. Som finns i luften cirka 20%. Och så har luften innehåller cirka 300% koldioxid som är mycket, mycket viktig för de gröna växterna i samband med fotosyntesen. Jag ska inte gå närmare, men de gröna växterna använder ju luftens koldioxid som kvävekälla för att utbygga sitt material. Då på samma sätt ger man åt växterna till exempel för mycket kväve eller för mycket något annat mineralämne, så blir växterna sjuka också. Tidigare så gav man ju jordbrukaren använde mest det här att stallgödsel åt sina växter. Men då fick man inte så stora skördar. Men småningom så har man börjat tala om ett intensivt jordbruk då man börjar ge alltså mineralämnen åt växterna för att förstora skördar. Då växterna behöver ett 20-tal mineralämnen inklusive spårämnen. Och ger man då som det nu har skett i vår tid. Efter det kväveindustrin har vuxit sig stark, man använder alltså luftens kväveförråd och kan binda det kemiskt med vete så att det bildas ammoniak. Och av denna ammoniaken framställer man sedan ammoniumhaltiga
kvävegödselmedel eller nitrathalt, nitrater, ammoniumnitrat och så vidare, och urea och vad det nu alla heter, dessa kalkammoniumkväve, och det finns en massa olika gödselmedel som kväveindustrin framställer. Och för att få stora skördar så har man börjat ge av dessa kvävehaltiga gödselmedel, för att, och då förstår vi ju, på samma sätt som människan blir sjuk och människan använder ett näringsämne för mycket, på samma sätt blir växterna sjuka om de får till exempel för mycket kvävenäring. Använder alltså oproportionerligt mycket av visst gödningsmedel. Så att alltså är våra växter mer eller mindre sjukt? Det stämmer. Det är det som är det stora, hur ska jag säga, den stora katastrofen i vår tid. Att man har börjat att använda onaturliga mängder, särskilt kvävegödsel. För att vi har ju den där kväveindustrin, är ju en mäktig industri. Men tyvärr har man inte tagit vara på växternas hälsa. Det är ju, och här i Sverige så är det särskilt en ingenjör, jordbrukare, Nils Nilsson ute i Föllinge, som har börjat, som har under flera års tid konstatera att genom att använda dessa stora givor, kvävegödselmedel, så kommer djuren att lida av dräktighetsstörningar, djurinflammationer och missbildningar och till och med död. Industrin borde ha insett detta, för att genom att rekommendera sälja så mycket som möjligt sin kvävegödsling till jordbrukarna har kväveindustrin gjort en stor björntjänst åt folkhälsan. Sätta vara på ditt liv. Akta dig väl. Och så säger du, lyssna på Radio Adventkyrkan. De vill dig väl. Jag arbetar vid Biokemiska forskningsinstitutet tillsammans med professor A.I. Virtanen, och hans stora insats har varit det att han började undersöka den här biologiska kvävebindningen. Det vill säga, det finns bakterier som i baljväxternas rötter bildar så rotknölar. Och i dessa rotknölar sker den märkvärdiga processen att där binds luftens kväve i sådan form att baljväxten själv får sin kvävenäring genom förmedling av de här knölrotsbakterierna i dessa knölar. Och dessutom så den här kvävebindningen är så pass stark att ur dessa rötter sprids också dessa kväveföreningar i jorden, så att om
om man odlar tillsammans med baljväxten en annan växt, så kommer också den andra växten att få sin kvävenäring tack vare den kvävebindning som sker i baljväxternas rotknölar. Det är en mäktig process som borde ju utnyttjas av jordbruket så mycket som möjligt, istället för att köpa detta dyra kvävegödselmedel som ju kostar mycket pengar genom dessa stora fabriker man måste anlägga och det här och så vidare. Naturligtvis då får man lite mindre skördar. Kanske något, men vi får friska sunda grödor och det är det som är det viktigaste. Och det här är inga sagor. Utan professor Virtanen har i många år, jag kan inte säga, men åtminstone i 15, kanske 20 års tid på sin egen egendom i södra Finland tillämpat den här biologiska kvävbindningen. Han köpte till sin gård ingen kvävegödsel och inga äggvitehaltiga fodermedel av sina kreatur, utan hela den här kvävenäringen köttes av den här bakterierna i baljväxternas rötter som band luftens kväve i sådan form att växterna fick sin kvävenäring och gav det också åt andra växter som växte med dem. Han utvecklade med andra ord ett system som man kan kalla för ett självförsörjande jordbrukssystem som det här, och han kunde bevisa att det här systemet var alltså ekonomiskt lönande, men framförallt av synnerligen stor betydelse för folkhälsan. Och den som sa det var professor Henning Karlström. Jorden ska brukas av alla, alla gemensamt, alla tillsammans. Den känner inga rika, bara fattiga, som den fula. Det är vad tycker du? Fräscht. Vadå fräscht? Ja, hälsoprogrammen i Radio Adventkyrkan varje vecka.
ska brukas av alla. Alla gemensamt, alla tillsammans. Men känner inga rika, bara fattiga som det finns. Det här, det var gruppen Fjäder som sjöng. Det var alltså professor Henning Karlström du träffade i det här radioprogrammet och som lämnade de visdomsorden. Om du vill ta livet av dig, så använd kniv och gaffel. Grekiskt ordspråk. Humor och allvar blandat i det här programmet. Den här musiken, det betyder att det är dags för veckans vegetariska recept. Och du ska få träffa Marita Irenius. Hon ska lämna ett recept som innehåller bönor och annat gott. I dessa dyra tider tror jag att vi får börja och använda oss mera av bönor i olika former och linser i olika former. Det finns hirs och det finns kikärtor och det finns väldigt mycket som vi svenskar är ovana att använda oss av. En del kan man ju inhandla i hälsokostaffärerna, men jag tycker att hälsokostaffärerna ofta är rätt så dyra. Det beror naturligtvis på hur mycket man ska inhandla, hur stor familjen är. Men det finns fortfarande affärer där det finns mat för invandrare och, som har en helt annan matkultur än vi. Och där kan man få köpa i lösvikt olika sorts bönor och linser och så vidare och så vidare. Jag vet att på Roslagsgatan bland annat finns en liten trevlig affär som, där man kan inhandla det på ett trevligare sätt än i små plastpåsar. Jag till exempel har en soppa, en som jag kallar för gul linssoppa, som alla i vår familj tycker väldigt mycket om. Och för den behöver du 2 koppar gula linser. De här linserna, gula linserna, de är små, lite orangefärgade, och de behöver man i allmänhet inte blötlägga innan, utan man bara tvättar dem noga och plockar bort om det finns några små stenar, vilket det ibland kan finnas i dem. Det kan, ska jag också säga här, att den här linssoppan är utmärkt för dem som inte tål gluten bland annat. Alltså, till den här linssoppan behöver du 2 koppar gula linser som du tvättar. Så skär du 2-3 morötter i små bitar eller i slantar. Så behöver du 2 lökar som du hackar och fräser i lite olja. Och när du har fräst lökarna i lite olja, så kan du lägga i morotsslantarna och de gula linserna. Och sedan häller du på en burk krossade tomater till exempel. Och en burk vita bönor om du har hemma, eller om du har vanliga sojabönor, kokta sojabönor hemma, så lägger du i det istället. Och så spär du med lite med vatten, i vilket du lägger en buljongtärning i till exempel. Till önskad tjocklek. Den här linserna sväller ju lite grann. Så du får se upp så att du inte kokar det torrt och att det inte blir för löst, den här soppan. Så saltar du lite grann
och kan krydda med oregano eller mejram till exempel. Och tycker du om potatis kan du dessutom lägga i några potatistärningar. Och den här soppan är mycket god och mycket mättande. Och nu ska jag läsa receptet en gång till. Gullinsoppa. 2 koppar gula linser. 2 till 3 morötter. 2 lökar som fräses i olja. 1 burk krossade tomater. 1 burk vita bönor eller kokta sojabönor eller andra kokta bönor om du har hemma. Lite salt, oregano eller mejram. 1 eventuellt potatistärningar. 1 så spär du med vatten till önskad konsistens. Du kan gärna smula i en grönsaksbuljongtärning. Och så säger vi tack till Marita Irenius. Violet of the airwaves, here is my request. You don't have to play it, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. Du lyssnar till Radio Adventkyrkans hälsoprogram. Vad läser du för något? Jag sitter här och läser om socker. Jaha du. Vad står det om socker då? Jo, det står att vi äter alldeles för mycket. Hur mycket äter vi då? 40 kilo står det. Och det täcker 1/50 av årsbehovet i energi. Det är ju en massa hörru. Ja, men det är ju precis som om man levde helt på socker en massa dagar om året. Ja, här står det att vi lever av socker 70 dagar om året. 70 dagar? Skulle man väl dö om man levde på bara socker 70 dagar? Ja, men som tur är så sprider vi ut över 12 månader. Och då blir det inte direkt livshotande. Nej, åtminstone inte med samma. Nej. Du lyssnar alltså till ett program som kommer ifrån Radio Adventkyrkan, hälsoprogrammet. Herre, tack för vintergatorna i gräset, nattviolen överallt. Tack för ditt doftande universum, daggkåpor, solvändor, ängskovall. Tack för mandelblommornas nebulosa, för regnbågen kring järnåldersboplatsen, för de månljusa bredorna, för oxel och sälj,
för vägen som försvinner utan farväl, och för nåden, Herre, att i skugga och sol få gå dig till mötes varje ögonblick. De här programmen som kommer ifrån Radio Adventkyrkan, de är till för att förbättra din hälsa. Den svenska folkhälsan, eller hälsan här i Stockholm. Silvermåne, stjärnekrans, länge leve livet. Vackrare än någonstans, länge leve livet. En jord där vi bor, längtar och tror, länge leve livet. Där ett frö så rot och gror, länge lever kärleken och lusten till livet. Svärd ska smidas om till plog, länge lever livet. Våldet härskat länge nog, länge lever livet. Den kommer vår dag stark ska bli svag, länge lever livet. Kärlek vara världens lag, länge lever kärleken och lusten till livet. Länge lever livet. Fred och framtid tror vi på, länge lever livet. När allt är slut, tiden tar slut, länge lever livet. Sjunger vi som aldrig förut, länge lever kärleken och lusten till livet. Nu när Augusta fyller 90 år, hur känner sig tant Augusta? Ja, på sätt och vis är jag starkare nu när jag fyller 90 än jag var i ungdomens dag. På den tiden orkar inte jag bära hem varor från handelsbon för 10 kronor. Men det orkar jag nu. Tack och hej från Radio Adventkyrkan.